utvecklas efter egen förmåga. Frivilliga försvarsorganisationerna rekryterar och utbildar frivilliga för uppgifter inom försvaret och bidrar på så sätt till att höja landets krisberedskap. Friluftsfrämjandet är en ideell organisation som främjar friluftslivet och värmar den svenska allemansrätten. På så vis vill man bidra till en ökad folkhälsa, livsglädje och respekt för naturen. Och nu ser vi LSU, Sveriges barn- och ungdomsorganisationer, som samlar inte mindre än 85 barn- och ungdomsförbund och som arbetar med allt från demokratifrågor till mångfald och mänskliga rättigheter. IOGT NTO vill inspirera fler till en hälsosam och drogfri livsstil. Verksamheten vilar på en nykter grund och går ut på att stärka demokrati och solidaritet. Svenska kyrkan, som med sina 5,6 miljoner medlemmar är Sveriges största medlemskapsorganisation. Och här ser vi ärkebiskop Martin Modéus ta emot förman från kungen. Nu är det dags för Sveriges hembygdsförbund att ta emot en fana från kungen. Hembygdsrörelsen arbetar för att skapa broar mellan det förgångna, nutiden och framtiden. Riksteatern är Sveriges enda turnerande nationalscen. Riksteatern ser till att scenkonst av hög kvalitet når ut till hela Sverige, från Norrbotten till Skåne.